Hej och varmt välkomna till en sändning till härifrån Aneby. Och varmt välkommen Holger Nilsson också, du. Ja, idag är det varmt här i vårt land, 32-33 grader. Så att ser vi lite blanka ut om näsan så är det för att det är varmt även här i lokalen. Men Holger, du, vi har känt varandra ganska länge. Vi har varit med i samma församling tills för något år sedan, knappt. Och vi har även bott grannar i många år. Och det har ju till och med resulterat i att du har skrivit en bok om mina barn och deras bussträck. Eller hur? Ja, det har jag gjort. Och han kunde bli tjockare om jag hade tagit med. Ja, det kan vara så. Men Holger, du har många strängar på din lyra, vet jag. Du är redaktör för Flamme. Du har skrivit många böcker. Du är ute och predikar, du pratar mycket om den tid vi lever i och du är en väckarklocka för både frälsta och ofrälsta, tror jag. Men ikväll ska du få dela bara det som ligger på ditt hjärta, Holger. Så jag säger varsågod till dig. Ja, tack så mycket. Ja, jag vill ta några minuter här och jag hoppas att du tar dig tid till att lyssna till det jag har att säga, för det är faktiskt viktigt. Ja, varför jag vill förmedla det här budskapet om det som händer i världen, det är för att det ledde mig till frälsning. Och det var på inte så långt härifrån, utan inne i Tranås på en arbetsplats. I tonåren så arbetade jag där. Och en måndag morgon så hände det någonting. Vi hade precis börjat arbeta och jag stod och kopierade ritningar, och så trött som man är kanske en måndag så spelade jag melodiradion som jag hade en hylla ovanför kopieringsmaskinen och hade den på. Och plötsligt när jag stod där, det var i juni 1967, så tonade man ner musiken och sången och alltihop och så säger man så här att vi bryter ordinarie sändning för en extra nyhetssändning. Och det är mycket, mycket sällan detta sker. Och det gör ju att då vaknade jag i alla fall till. Vad är det nu som händer? Och så hör jag, man säger så här ungefär, att krig har brutit ut i Mellanöstern och vi har fått de första rapporterna här nu. Och vi återkommer så fort vi får reda på mer. Och precis då, jag stod ensam i en ganska avlång lokal, stod där och arbetade. Precis då så kommer en kristen in precis när han hör att nyhetssändningen ska komma. Och han skulle in i ett annat rum, men han kan ju naturligtvis inte gå vidare, utan han är ju väldigt intresserad. Vad är det som händer när man bryter ordinarie sändning? Och när han har hört det här som jag refererade till, så tittar han på mig och så säger han: händer det här redan? Och jag står där som ett levande frågetecken, precis som om han hade anat detta. Ja, jag var ju inte frälst, men han var det. Och så börjar han tala om Bibeln och det här med judarna, hur de skulle komma tillbaka till sitt land. Och att det var ett stort tecken på att Jesus kommer tillbaka. Och det här, det skakade ju om mig. För jag var ju inte redo för att Jesus skulle komma. Och vi hade ju samtal där på arbetsplatsen. Och som precis som på många andra arbetsplatser. För det här var verkligen en spänd situation. För skulle Israel, som då blev anfallet från norr och öster och söder, överleva som stat när det är så många arabländer som går i krig med dem? Så hela världen och politikerna stod väldigt intresserade av hur kommer detta att sluta. Och det slutade faktiskt med att Israel lyckades på en mirakulös sätt hålla stånd och driva tillbaka dessa trupper som kom från alla möjliga håll och få övertaget så att man kapitulerade efter sex dagars kriget.
kallas det här kriget som har gått till historien, världshistorien faktiskt. Ja, men framförallt så väckte det mitt intresse för profetierna. Och så var det ett tältmöte precis faktiskt rakt över gatan där jag bodde vid Hubbaps skogen i Tranås. Jag hyrde ett rum där och en annan ofallst och jag, vi var ju med i samtalen och vi sa att vi skulle gå på tältmöte en kväll. För vi tyckte ju att det var intressant. Och vi gjorde så, satte oss långt ner. Och då så lyssnar vi och då står predikanten där och läser ifrån Lukas 21 och 24 där det står om Jerusalem. Och hur det skulle bli förtrampat av hedningar står där det kallas i Bibeln alla andra nationer förutom Israel, det är ett bibelspråk. Och det var samma dag som Israel hade intagit Jerusalem, lyckats driva bort de jordanska trupperna. Och då så står pastorn där och läser bibelversen och pekar. Idag har detta inträffat. Ja, då är man väldigt liten när den här gamla boken talar om en sådan händelse. Och då förstår man att nu gäller det att förstå Bibelns budskap. Så jag började läsa Bibeln. Och jag lämnade mitt liv till Gud senare där på hösten. För jag förstod att den här boken har rätt. Och det är en profetisk bok. Och någon har uppskattat antalet profetierna, innehållet i den här tjocka boken, att det är 27% som är profetier. De allra, allra flesta har gått i uppfyllelse. Och alla kommer att få sin uppfyllelse därför att Gud vet vad som kommer att hända. Och han har uppenbarat detta. Så att det är inte många profetier som återstår. Men det är mycket då förknippat med att Jesus ska komma igen. Och i samma ögonblick som han kommer igen, han ska komma på himlens skyar, står det. Och vi som då lever ska ryckas upp till honom. Och även till mötes också ska vi för alltid få vara i den himmelska världen. Och det finns, jag hinner inte lägga ut kanske texten om att Jesus talar om detta. Och där står det faktiskt att när ni ser detta, han talar om fikonträdet som en bild på Israel. Och detta släkte står det i svensk översättning, men i engelska står det this generation, den här generationen som ser det här. Och det är den då generationen som levde 1948 när Israel återuppstod, ska inte förgå förrän allt det här sker. Och då talar han om sin tillkommelse. Nu har det gått 72 år just nu här, 73 faktiskt, det blir det väl, ja 72 blir det väl, ja. Och generationen har inte dött ut och kommer inte att dö ut förrän Jesus kommer tillbaka. Och det betyder ju att större delen av den här generationen har ju dött ut, kanske. Men därför tror jag att vi i den här generationen kommer att få uppleva att skyn brister och Jesus kommer tillbaka. Och jag bara säger, gör dig redo för detta. Betala vilket pris det än kommer att kosta dig. För jag var ju tveksam, för jag tänkte att vara kristen, det är ju väldigt tråkigt. Men när jag blev det så var ju det mest fascinerande och spännande. Men jag var villig att få leva ett tråkigt liv på jorden. Bara jag kom till himlen. Jag ville inte gå till helvetet. Och det finns ingen människa som vill komma till helvetet. Och inte du heller. Så därför så är det bara att nu du bestämmer dig. Nu när du hör mig här. Att jag vill ta emot Jesus. Du kan knäppa dina händer och bedja ärligt. Att nu vill jag få ett nytt liv. Jag tar emot dig. Jag ber om verkligen om förlåtelse för mina synder. Bevara mig så jag är redo när du kommer. Forma orden själv. Det behöver inte vara så märkvärdigt, för Gud ser till ditt hjärta. Tala med någon kristen. Kontakta de här kanske som spelar in det här. Eller kontakta mig. Jag arbetar ju med den här tidningen som Annika antydde om, Flammor.
Och det blev ju min livsuppgift att sedan då väcka över profetiorna. Och det har jag gjort under många, många år faktiskt genom den här tidningen. Och människor läser och en del kontaktar här telefonnumren och tar emot Jesus som sin frälsare. Har du inte den här tidningen så kan du få ett gratis provexemplar. Du kan då gå in på vår hemsida. Den heter www.flammor.com och där har du telefonnummer så du kan kontakta mig och där kan du läsa många artiklar. Jag lägger i regel upp 6 artiklar i veckan. Och vill du ha ett provex här, för här är väldigt mycket faktiskt som är aktuellt, som den här säger, forskare varnar, jorden befinner sig i cancerläge. Alltså hela skapelsen skakas om här. Och slutet det kommer som en störtflod, det är hämtat ifrån Bibeln. Så att nu kan du inte vänta längre, utan nu är det dags att ta emot Jesus. Och jag önskar att vi får mötas i himlen. Det är det livet går ut på. Att vara redo inför evigheten. Det här livet går så kort. Och jag vill verkligen bedja för dig som har lyssnat sedan här. Att du tar emot Jesus. Gör som sagt detta nu. Och dröj inte. Och du kommer en gång att tacka Gud för att du tittade på den här sändningen. Att Gud ledde dig till att göra det. Så Guds frid och välsignelse önskar jag dig. Tack så bra. Du har lyssnat. Om jag ägde allt men inte Jesus, vore livet värt att leva då? Och kunde väl mitt hjärtas oro stillas med de ting som dock till sist förgås. Ja, om jag ägde allt men inte Jesus, vore livet värt en livslång strid. Yeah.
Jesus.